välkomna till micstudios. Mitt namn är Vilma och idag sitter jag här med Seventh Wonder. Vill ni presentera er? Det kan vi göra. Stefan heter jag, trummis i bandet. Hej, jag heter Andreas. Jag spelar bas. Kul! Första frågan då. Hur bildades ert band och hur lärde ni känna varandra? Ja, jag började där då. Det är ju lite grann så när man börjar lira i band när man är kanske tonåring. Jag började när jag var 14-15. Sen så på något sätt man har lite olika ambitionsnivåer och olika intressen. Och jag tror alla jag känner som har varit 15-16, de lider alltid av att alla vill spela olika musikstilar i bandet. Men så blir man äldre och så trattas man på något sätt och man hittar varann. Och liksom de som har samma ambitionsnivå hamnar till sist i samma band. Och någonstans när jag var 20 bass, någonstans 99, så träffade jag våran första trummis och den gitarristen då som jag spelar med. Och vi hade setts på någon fritidsgårdsspelning sådär. Och så ringde de, som jag gjorde på den tiden, till morsans telefon och frågade: hej, har du lust att komma och lira? Och så startade vi ett band och så blev det lite förändringar och folk har bytts ut lite grann. Men vi har hållit på i 20 år i princip. Sådär. Så att, jag vet inte riktigt hur långrandig. Jag är expert på att vara långrandig. Så att, vill du ha ett längre svar får du på något sätt titta på mig på det sättet. Det där, men det här är ungefär det kortaste svar jag någonsin kommer kunna prestera. Okej. Det var ett jättebra svar. Tack. Vart ligger ert intresse och när kom ni på att musiken var det ni skulle göra? I mitt fall, jag är den äldsta i bandet. Jag tror att det var för långt ifrån. Jag är äldst i bandet. Jag kan datera det till 1984. När Judas Priest släppte Defenders of the Faith-plattan. Och jag lyssnade på den. Och samma år kom också grymma plattor med Metallica, Kiss släppte den med Heavens on Fire. Och jag kände att fan, det här med att lira rock och trummor, det blir Powerslave också. Powerslave förstås. Och man såg lite videos på TV. Det här var ju innan MTV fanns liksom, men man såg lite videos. Det är fel crowd. Du menar innan YouTube fanns? Ja, det var innan MTV. Jag förstår att det även var MTV, men nu pratar vi med ungdomar här. Ja, men det var inte, de inte känner till att MTV spelade musik en gång i tiden. Just så. Man såg lite videos, kollade coola bildreportage i svenska pop- och rocktidningar som Okej och sådär. Och jag tyckte att det här verkar jävligt ballt och jag kände att jag ville hålla på med rocktrummor. Det tyckte jag var jättehäftigt. Hur var det för dig? Ja, jag har mycket sämre historia än det du berättar. Så jag vet inte riktigt jag ska kunna kontra. Bäst att du är tysta. Nej, det så jobbar jag inte, det vet du. Min syrra hade en gitarr, hon hade spelat gitarr lite grann. Så den hängde där och sen jag är i princip efterblivet tondöv och omusikalisk. Och sen när jag var 14 hittade jag hennes gitarr och så tänkte jag att det här verkar ju festligt. Så började jag lira. Och sen så märkte jag att det är fler som lirar gitarr. Det verkar som att om jag tar och spelar bas istället och blir bra på det så kommer jag lyckas mycket bättre. Men jag var 18 när jag plockade upp min första bas. Och sen så slösade jag bort ett år eller två och kunde inte spela alls. Och sen så träffade jag jätteduktiga musiker som jag började spela med. Som visade att oj, det finns så mycket mer man kan göra. Det kände att det här är sjukt kul. Så det har varit gradvis lite grann. Det har ju på något sätt gått bättre och bättre. Det börjar ju som någonting man pysslar med för att man hittar en hobby. Vissa gör andra grejer. Man själv satt och knådade gitarren på något sätt i pojkrummet. Sen så har det ju gått bara bättre och bättre för oss. Så att jag känner ju mer och mer att det här är något som är väldigt tillfredsställande. Det ger så otroligt mycket. Man träffar så otroligt mycket människor. Folk är så glada och så tacksamma att få dela det man gör på det här sättet. Det är ju en gåva som knappt går att skatta värdet på något sätt. Så att det är, får man väl börja smaka lite grann på det där så är det ju fantastiskt. Jag kommer ihåg första gången. Det är ju sen när man börjar lira. Då är det ju bara ens morsa och ljudtekniken som lyssnar. Och sen så är det ens flickvän som är där. Och så har man tvingat sina tre klasskamrater, de som får vara uppe sent. Men sen, första gången man går ut på scen och det står folk där som du inte vet vilka det är, som kan sjunga med i din låt. Alltså jag minns fortfarande första gången vi gjorde det. Och det var ju det jag drömde om. Och det var så jäkla magiskt. Och det är ju det jag fortfarande tycker är det ballaste. De står där och liksom älskar det här och sjunger med. Man blir så sjukt taggad av en sån grej.
då vill man aldrig sluta. Håller med. Kul. Hur har ni tagit er hit idag med ert band och så? Alltså, jag har ju åkt lite snålskjuts. Jag har varit med i 8 år. Jobbat mycket hårdare. Ja, men så jag var inte med på de första plattorna. Nej, inte i vårt band, men du får berätta lite grann hur du har gjort istället då. Jag menar, du har ju gjort hur mycket som helst. Ja, alltså det började med att jag... Du är så gammal. Ja. Tack. Det började väl med att upptäcka vilket instrument som man ville spela. Alltså jag började med piano som många andra gjorde. Eller blockflöjt till och med innan dess. Och sen så fastnade jag för trummor vid 10 års ålder. Och upptäckte glädjen i att sitta hemma och lära mig. Lyssna på låtar jäkligt noga sådär. Den här spelas på det här sättet. Försöka, det här med att planka låtar och lära sig att spela det på exakt så som det var på plattan. Och sen utifrån det utveckla sin egen stil. Och sen så långsamt började då att liksom söka sig utåt. Jag minns att man liksom, jag närmade mig andra musiker. Ska vi spela tillsammans? Ska vi ta på någonting ihop? Skriva låtar. Men det börjar förstås med att man lirar covers och liksom lär sig låtar som redan finns. Och spela dem så bra som möjligt. Och sen den här längtan efter att skapa någonting eget. Så det har ju tagit liksom bra mycket mer än halva mitt liv. Alltså, att komma dit, att skapa tillsammans. Sen just i det här bandet har jag varit med i snart 10 år nu. Och skapat det här nya albumet som är ute tillsammans med er. Och gjort massvis med spelningar och turnéer och live-DVDs och sådär. Men man utvecklas tillsammans. Jag tar en liten annan take på den frågan och tänker okay. Mer på vad man liksom hur vi gjorde för att komma hit till att spela på Sweden Rock. Så jag svarade nog inte på frågan förut. Jag försökte säga det på ett mycket finare sätt. Utan att hänga ut dig på något sätt. Jag hoppas att alla här är bra på att redigera video- och ljudmaterial så att ni kan få en bättre intervju i slutändan. Jo, vi gjorde som alla andra, vi spelade in demos och så skickade runt överallt. Det är som man gjorde på den tiden. Första var ju kassett, sen så gjorde vi väl CD-skivor och skickade ut. Och då hittade vi ett litet finskt bolag som vi blev signade på, 1+3. Det är ofta så, vänta, nu är det så här va. De som pluggar här, det är folk som är intresserade av lite musikindustrin och sådär. Ja, precis. Så att om jag svarar, för det här skulle vara ointressant för alla andra människor. Men jag provar att svara så här. Och sen om du börjar se sträng ut så bedömer jag, så tänker jag tolka det som att det här inte alls var intressant. Men det är så här, ofta när man skriver ett skivkontrakt, då är det till exempel 1+2 eller 1+3 skivor. Det betyder, det är att, okej, vi garanterar att vi släpper en skiva åt er. När ni har levererat en master, alltså man har spelat in, mixat och masterat den, skickar man i skivbolaget, så garanterar de att inom en viss tid så kommer den att släppas. Och sen har de optioner, som det heter då, på 1, 2, 3 eller 4 eller vad det nu kan vara, plattor till. Det betyder att ni går vidare sen då när man har gjort sin skiva, så spelar man in en ny. Och sen om de tycker att den är Python, då kan de säga nej tack. Men det betyder att då är du fri att gå till vilket bolag du vill. Eller så säger de ja tack. Det betyder att de har första king, kan man säga. Okay. På nästa platta då. Och det gjorde vi. Och sen så har vi ju försökt tacka ja till alla spelningar vi kan. Det är så man får nya fans. Det måste man göra. Mm. Och det kostar på. Och det är lite träligt att åka runt ibland. Och det är inte alltid så särskilt lyxigt. Man ska säga det att även på ganska hög nivå så handlar det mycket om att sitta och vänta på en ljud, soundcheckande trummis. Och sådär va. Men ja, men så är det. Så man tar spelningarna, man strävar efter att bli bättre. Har man inte kul under tiden kommer man aldrig orka med det. För det är ungefär, det är 1 timme som är kul och 23 timmar som är dåliga varje turnédygn liksom. Lite överdrivet. Ungefär. Okej. Sista frågan då. Vad skulle ni vilja ge för råd till de som skulle vilja komma ut med sin musik så idag? Alltså, hur gör man idag? Jag försöker utnyttja sociala medier på ett positivt och bra sätt. Jag är långt ifrån en expert på det här. Jag antar att man bör använda sig av de medel som finns tillgängliga i form av socialt nätverkande och att sprida och skicka. Förr i tiden var ju tape trading liksom, att man skickade sina band tvärs över världen och hoppades att det skulle ta fart. Att någon gjorde kopior på det och liksom spred ordet vidare. Det är alltid en bra början att liksom hitta passionen för sitt instrument och att öva och att utveckla och orka lägga ner alla de här hundratals, tusentals timmarna som behövs för att bli riktigt bra. Och hitta passionen i det och glädjen att sedan använda det man kan till att skapa musik med andra. Och sen ha det här drivet framåt liksom. Och vilja komma ut, kunna spela in,
ta så mycket spelningar som man orkar. Ja. Spread the word liksom. Ja, nej, men det är mycket, jag tror också det. Nu kanske det är jättemånga här som vill spela riktigt dålig kängpunk eller krustpunk eller vad det heter. Då behöver ni inte öva. Men alla andra så är det bra att man övar och faktiskt lär sig spela. Då hittar man också de som vill samma sak. Jag tror det var en viktig grej för mig, att man efter ett tag så hamnar man i en konstellation med vänner eller bandmusiker som vill samma sak. Det är jätteviktigt, för att jag har så här kompisars barn, jag börjar bli gammal, och även jag minns från min tid och liksom min frus lillebrors och sådär. Alla så här, ja, jag skulle vilja spela Bad Religion musik och jag gillar Metallica och jag gillar Morbid Angel. Så bara, ja, okej. Det är jättesvårt för de personerna att komma överens om hur man ska göra. Sen är det helt okej att ha olika influenser. Men man vill hamna i en kontext när ni vill samma sak. Det är jätteviktigt. Sen så här är det ju, jag menar, även om det är nu, jag gissar det i alla fall, även om det är nu, vi är i tider med social media och sådär. Så jag menar, när vi var, det fanns ju ändå MySpace och sånt där på den tiden när vi började liksom släppa platta och sådär. Men alltså varje gång då till exempel något stort band i vår genre, Dream Theater till exempel, om de var i Stockholm, då tryckte vi upp 500 flyers. Och så åkte vi till konservvenyn och så gick vi runt. När alla stod och köade så gick vi med en bandspelare med vår musik på. Så delade vi ut flyers till alla i kön. Tycker de, vill du lyssna på annan progressiv hårdrock, kolla in det här bandet från Stockholm. Folk kollar det liksom. När vi, sen gick vi till någon rockklubb och sa vi kan köra ett, det var också en Dream Theater-spelning då. Så sa vi kör ett covergig med lite Dream Theater-grejer innan. Så körde vi varannan låt var Dream Theater, varannan var våran. Folk kom dit innan till puben och taggade till inför konserten. Det är sjukt bra sätt att bygga fans. Så att man får ju, även om vi är i en digitaliserad värld, så tror jag på, för du är ändå liksom, du spelar enkelt, är du 15, 16, 17, då åker du inte till Italien och lirar generellt, utan du lirar hemma på klubben i Jönköping, på Saragon eller vad det kan vara. Ja. Och då vill du hitta de människorna och få dem att komma dit. Åk och träffa dem där de är och berätta att ni finns, det tror jag på. Yes. Tack så hemskt mycket för att ni ville komma hit. Tack snälla för att vi fick vara med.